det är inte så ofta vi får prata basket i videobloggen. Här är Gotland Baskets U14-lag som tränar inför något stort som händer i Rosneshallen på söndag. Tränaren Kari Hyvinen, Final Four i Motala. Ja, är det ofta det händer? Eller det så? Händer en gång var tionde år ungefär. Ja, det är så sällan. Ja, det är sällan. Hur kommer det sig att ni har anmält att ni vill arrangera? Ja, vi vill ha det. Sen när vi har ett bra lag så får vi chansen att göra det. Nu har de spridit ut alla ålderskullar runt om i distrikten. Så. Ja. Förut har det varit i Stadium Arena. Ja, just det. Ja. Men det blev lite tjatigt där också, så nu är det tillbaka till det gamla goda. Men östländska distriktet, det är Gotland, mitt gamla basketdistrikt, ja. Och sen är det Sörmland och Östergötland då? Ja, så delar av Sörmland. Södertälje deltar i Stockholmsserien. Ja. Men fyra lag då, som, så om ni vinner möter ni, blir ni östländska mästare? Östländska distriktsmästare, ja. Så du inleder mot Eskilstuna i semifinal då? Så. Ja. Och så om ni vinner där möter ni vinner mellan Norrköping och Katrineholm? Ja, det är det. Ja, vad tror du? Lagets chanser? Jag tror nog att det finns goda chanser. Ja. Vi har ju slagit alla lag en gång minst, så att det finns goda chanser. Bara alla är friska och hela så ska det nog gå. Så det är bara att komma och heja. Ja, Rosneshallen. Ja, det finns plats för åskådare också. Ja, det finns det. Ja, det, finns det. Så det är bara att komma. Och så är det lite gryende i Motala Basket igen då, gamla V72 som det en gång hette. Så... Ja, det är lite på gång, eller hur skulle du beskriva basketläget? Vi är ju en 70 medlemmar i klubben, så det är ju ganska bra. Tyvärr har vi inte så många ledare och så många spelare i varje ålderskull, så vi får ihop lag då. Så där har vi problem. Men finns det en intresserad ledare så brukar det bli ganska bra. Men ni har i alla fall ett damlag på motionsnivå då kan vi säga. Ja. Och sen, men herrlag, kan det bli ett sånt nästa säsong? Ja, det finns. Det kan det bli. Men det är inte klart, eller? Men ni hoppas att det blir. Och sen har vi ett juniorlag, pojkar. Ja. Och det är de lag som spelar seriespel. Sen har vi ett easy basket som det heter. Ja. Det är alltså knattebasket. Och där spelar man ju bara utan att räkna poäng och så. Mm. Och lite speciella regler också. Ja, här är vad har vi för talanger i det här laget och i 14-laget? Anes här. Anes, han är närmast i blå där. Ja. Och sen nästa här är Alvin. Oskar här. Han åker hit från Askersund. Jaha, ja. Och, för de har inget 97-lag där. Mm. Så hans pappa sitter där, det är en gammal spelare. Så... Ja. Ja, lycka till på söndag, för hoppas det blir östländska mästare. Ja, så. Det får vi hoppas. Senast var det ju flickor 92. Ja, visst. Vi hoppas på det. Tack så mycket. Ja, vi ser om vi kan få. Anes, har du tid en sekund att prata med sportbloggen här? Ja. Sportbloggen här. Ja. Anes Handanacic, vad tror du om Final Four? Ni kan bli östländska mästare på hemmaplan på söndag, va? Ja, vi har en chans. Vi tog i serieledarna med 30 poäng eller någonting. Ja. Ja, så jag tror vi kan vinna den här gången. Det tror du? Ja. Men det här laget då, vad är speciellt? Vad kommer det sig att ni är så bra? Jag vet inte. Vi tränar tillsammans så länge. Vi har ju talang också. Mm. Jag är center. Det är så bra. Och sen har vi guards. Mm. Som är bra för liksom. Ta upp bollen. Mm. Ja. Bra, men lycka till på söndag. Jag hoppas det blir segrar där. Tack. Ja, ha det gott. Tack. Lämnar vi från sporthallen.